Okay, guys, I might have an encounter with a shop right now. Not sure. I think he's landing over there. I'm gonna run towards him and we'll see what happens. Honestly, I have no clue what he's doing, but I think he's trying to find people. And I have a M14 that might help. There he is. Alright. Is he coming back? No, he's not. Okay, he has landed, I think. Or maybe that's just where he was a couple of seconds ago, but I'm gonna run towards him. He heard me shoot at him. Actually shot at him once. He's coming back. He's coming back. Where is he? I don't know. I hear him loud and clear. Okay, let's see here, he might be over there. Yep, I hear him stopping. Yep, what is going on? Hi. Tja, jag gör en video, vänta. Jag hittar en helikopter. Ofta? Jop, eller alltså jag ser helikoptern just nu. Vänta, jag ska skjuta på honom. Wow, vänta, han kan krascha den. Du, vänta, chilla. Det där, jag tror det var folk som landade med helikoptern, sen de går emot mig just nu. För jag sköt mot dem en gång, sen började man se att de blev så här intresserade av mig typ. Sen hoppade, jag tror folk hoppar av från helikoptern, sen de ska springa mot mig just nu. Be careful, man. Mm, jag vet, jag spelar in just nu, vänta. Spelar en ljud också, eller? Ja, yeah, of course. Så de hör mig? Japp. Ja, okej. Okej, jag kommer in nu i alla fall. Okej. Okay. Jopp, helikoptern försöker distrahera mig. Ful han är då? What the fuck? Wow. Vänta. Vänta. Jag tyckte jag hörde någonting. Ska jag vänta ut hans kompisar där? Du, vänta, jag tror det. Där är de! LOL! Det hände verkligen, vänta! Kolla nu, vänta, eller just det, du kan inte se. Chilla. Chilla lite. Jag ser en av dem. Gå upp nu och ta honom. Är det snabbt att gå in till serven? Ja, jo det var det. Rätt fort här. Yes, fan. Yes, där är han. Fan, han dör. Jag tror jag dödade honom. Jag springer iväg just nu. Jupp, jag fick han. Nice. Men jag tror helikoptern är efter mig, vänta. Hur många är de? Jag såg bara en. Jag gömmer mig för helikoptern just nu. Typ scary stuff det här alltså. Okej. Okay. Jag tror det bara var en. Det är där jag väntar och ser om det är fler. Om någon vill ha hans items. Okej, helikoptern stannade. Eller helikoptern typ försvann tydligen. Jag skulle säkert plocka upp killen som dödade. Ja, men det där, han är inte så jättelångt ifrån mig. Ja, men du dödade honom, eller hur? Ja, jag dödade honom. Ja, men helikoptern ska kanske gå och plocka upp honom. Ja, jo, men helikoptern stannade typ jättelångt ifrån. Vänta. Jag ska checka vad han hade för grejer. Kan vänta med mig, ja. Men lol, det här var ju en fresh spawn kille. Vad sa du? Det här snubben är ju fresh spawn. Han har ingenting. Men skämtar. Och så ja, he had nothing. Massa shit. He had nothing. Ja, men jag trodde han var så. Jag trodde han försökte gömma sin loot för mig. Så han sprang med inget vapen. Varför skulle han annars komma från det där hållet liksom? Det är det jag tänker. Han som flög helikoptern dog. Vart är du? Vart är du nu? Jag är på toppen av mitt sniperställe. Vi kör nu. Ja. Kommer nu. Okej. Okay. Ja, är du kör nu?
Nej, jag är rätt långt bort, men ändå inte så långt, så alltså jag är i kärnan om någon minut kan man väl säga. Okej. Alright, I guess that is it for the video. Shopper encounter and some Swedish talking. See you guys later. Hope you have a great day. Bye.